Jag har en liten fripass för er här. Vi var hos Mårtensson och kollade på hans bygge. Då blev man inte dåligt inspirerad. Så det blir att ju börja kapa i buren nu och bygga lite. När de är svetsade i denna änden här så får man bryta loss dem. Bara för att de ska vara bättre när de är paketerade. Så har vi då de rören. Det är två stycken Toyota-stag som ska gå där uppe ner till stolpen. Skitsamma, det kan vi se sen. Och sen så är det två raka. Det ena så ska en kille hjälpa oss böja. Så att det går ut i dörren och sen in den. Och det andra ska gå bara rakt här nere. Ja, och sen på båda sidor. Och börja kapa. Så, nu glömde jag filma lite. Jag har kapat lite så att, men inte så mycket. Andreas är på väg hit också. Han har någon sån notch-grej. Som jag aldrig använt, så det ska bli spännande att se om sån funkar. Men jag har kapat lite här. Jag har kapat detta röret här. Det röret som gick ner där. Så håller jag på. Det är svetsat i där med alla andra. Alltså i. Det ligger bredvid så de svetsat liksom in mot. Så det ska kapas bort lite och sen ska fimpas vid golvet. Planen är egentligen att röret ska fällas i. Det ska kapas 12,5 mm ovanför detta strecket här. Sen ska det notchas ur så jag kan lägga i det röret på de två. Och sen så kommer jag nu ta en av de gamla dörrsträvarna som är utböjd. Och böja ut lite i dörren. Så att den går liksom ut så. Som sen de gallerna till den övre här ska gå sen. Detta här väntar jag. Jag kommer fimpa den där uppe också. Och sen så väntar jag med notcha dem tills jag har fått det röret att passa över så att jag bara kan lägga i det, släppa lite, lägga i det, släppa lite, lägga i det till det. Perfekt. Sen efter det kan vi börja motta upp rören så går rakt över. För de ska ju gå här och då går de rakt in i det. Så därför har jag inte kunnat motta de rören än och inte kunnat motta ut till den som ska gå ut och in och så. Så när allt detta är fallet, då kan vi motta den och börja med det. Som ni hör så är inte min röst riktigt bra än. Sen vi var ute i helgen, men det blir nog bättre snart. Hallå? Sen har jag hjälpen där borta. Det var det av där. Sen ska det bara snyggas till lite här. Samma här. Den ska bort hela vägen. Och den ska bort hela vägen. Så här ser det ut just nu. Alla rören är borta som ska vara borta. Och Victor, om du kollar på detta. Jag vet att du har lite halv mycket att göra nu med C30. Men alltså, har du tid över? Det är bara komma hit. Alltså, jag har hur mycket jobb som helst till det. Så att... Jag känner mig så jävla fake med tanke på att jag vet om jag gör det egentligen. Jag bara säger vad Andreas sagt till mig. Sitta på mitten här. Spänner man den till röret. Det ska bli lite ovald. Och sen börjar man. Så, ny dag. Här igen. Jag fick i det röret här sist när jag varit på Jula och handlat lite engångsverktyg. 200 spänn för en borrmaskin med sladd. Det är något för när den dödar lite batterier på de andra. Så att öka handla och sånt. Vi får se, kan det funka. Så nu ska jag börja och sen så får vi se vad som händer. Fucking fitman! Ja, lite rack. Jag ska... Ja, sluta nu! Det blev bra. Jävlar, nu har vi fått rören bockade. Så vi ska börja fälla i dem också. Så vi ser hur det blir. Jag sätter hit den, jag sätter dit den här också. Den är inte helt färdig än, men det är bara liksom så jag får se hur det blir. Vad händer, Stoffe? Vi... den är helt. Nej, det är den helt nu. Nej. Vi håller på att notcha här och så dog den här fina skruvdragaren från Jula. 200 kronor. Köpte den igår. Nu är den på plats. Jag tror inte jag kommer ha den där nere. Jag måste sätta rör som går så här istället så. Nu ska vi se, ska vi se. Sitt sista röret också. Fucking nice. Men det är lite konstigt filmat för att det är jättelänge sedan jag filmar allt andra. För att ja, det tog lång tid. Men den är färdig i alla fall. Så just nu så står den i SM-späck med typ en knytnäve här. Men den ska iväg och buren ska iväg och svetsas. Så här blir det. Och så den här. Kolla här min inslipning här. Sjukaste. Kolla sjukaste plattformen. Så vill ni ha en bur byggd. Ring inte mig för det är där för jättelång tid och jag hatar det. Men det blir bra som fan. Så jag ska hoppa in. Kan ni få se.
Jag vill kapa den här till dörrarna. Jag kan stänga här. Vi kapar den här till dörrarna så att det går in i dörren liksom. Så nu tar vi ingen plats i bilen alls. Ja. Innan så gick det ju här. Alltså typ här inne gick det. Så det är askill nu. Men alltså bygga bur och sånt. Det var det typ första gången jag gjorde detta här. Jag gjort lite som smågare innan. Men jävlar vad lång tid det tar när man inte kan. Så ska man liksom lära sig allting och gissa allting och bara liksom få det hyfsat. Det är ju planen. Alltså bara som de har uppe. Nu sitter de med strejp där för ingenting är svetsat. För det är så att han ska svetsa dem. Men alltså det är så jävla jobbigt att slipa in allt sånt litet skit överallt alltså. Slipa in allt sånt där så det ska passa 1000%. Det är så jävla jobbigt det här nere. Detta var det värsta. Alltså den in där plus den ska in i det röret. Och in här uppe på en sniskan så svets och så. Åh, jag vet inte. De här, alltså den här tog typ. Jag tror det är kanske en kväll per sida att göra dem tror jag. Och sen tog det typ en kväll per sida bara göra dem också. För den inslipningen där tog helt brutalt lång tid alltså. Men sen samtidigt så är det sådana grejer som är så jävla kul också. För det blir riktigt bra när man ger liksom, när man ger tiden. Så blir det riktigt bra. Men det är sjukt tråkigt. Alltså riktigt, riktigt tråkigt. Men det blir jävligt bra om man liksom tar det kallt och bara gör försiktigt. Det var så att jag hade ju bara de här rören var jag väg och böjde ju, tack Konrad. Och resten köpte jag, de här köpte jag böjde. Så jag hade ju bara en av den och den. Så att jag var ju tvungen att liksom sätta det på första. Det hade ju två, men jag hade ju bara en till var sida. Så jag var liksom tvungen att sätta det på första bara för att jag skulle slippa handla fler rör. För 600 kronor i frakt på rören. Och det är liksom tradiga pengar att bara betala i frakt. Så nu ska bilen köras bort och så ska den lackas. Av mig och min far antagligen. Och sen ska den svetsas av en kille som kan det. Jag vet fortfarande vilken färg bilen ska vara. Och det kommer jag inte veta antagligen från oss. När jag åker och handlar färg. Så kommentera vilken färg ni hade velat se den här bilen i. Så kanske jag hittar någon där av bilen. Men det ska ju passa ihop med den kopparfärgen här. För att hela buren är planen att den ska vara som kopparfärg. Och i bagageluckan ska kopparfärg. Men sen resten typ kalantun och sånt ska vara svart. Och allt annat. Det är bara själva rören. Sen kommer varje den kopparfärgen. Ja, och sen så... Jag vet inte riktigt när jag släpper den här. Jo, jag släpper den i veckan ut bara för... Ja, varför inte? Så nu till helgen så ska vi till Sturup och köra. Och mitt vinkelkit var löst. Så att det var 2,5 cm toe out fram. Och nu är det typ 5 mm och sånt. Så, alltså den är färdig. Kalles bil är färdig. Vi har satt på en läpp. På den som ni kommer att se sen i framtiden kanske. Vi filmar inte det men ni kommer att se läppen. Jag kan inte gå ut ur bilen när jag är inlöst. Och ni som vet som tycker att det här är lite tight. Så är det bara liksom. Ratten hänger bara lite stripes där framme. Så att det ska inte vara så tight. Plus att den här ratten är ju större än. Den är jättestor. Så att han måste vara 10 cm framme när jag vet om det. Det är inte så. Men. Så här är det typ från förra perspektiv. Så det är till återstaget inte alls i vägen. Så det är riktigt skönt. Men en annan ratt och sen så ska ratten den ska vara lite längre ner och lite längre in. Så att, ni behöver inte oroa över det. Det är tänkt på. Så det är ju den första körningen på Sturup nu. Den 19 på söndagen tänkte vi köra. Så nästa video kommer antagligen vara det. Så stay tuned så ses vi i nästa video. Hej då.